Jaha, då har vi tagit oss långt upp i Norrland. Jag får ursäkta, jag är lite förkyld. Jag har varit hela veckan. Men nu är vi som sagt i Mofabodarna. Lite andfådd. Lite svårt med andningen. De har avverkat väldigt mycket här. Det var mycket skog här förut. Det är fäboden. Ska vi gå in i fäboden och kika? Och här står Hasse. Hej Hasse! Hej Danne! Vad har du fått syn på? Jag har något som kvittrar där bort igenom. Jag undrar om det är någon vittra kanske på gång. Jaha. Det lät som att ropa kom. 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 Ja, det är på väg att bli lite oväder. Där lät det någonting igen. Ja, morgonen går fort på himlen just nu. Ja. Jag känner det om det här stället då? Lugn. Ja, samma här. Men ett häftigt ställe. Så här mitt ute ingenstans. Tänk att de hade massa djur här som gick. Och där nere den där bron, de säger ju att de hör fotsteg där på natten. Tre stycken. Hallå? Ja, riktigt häftigt ställe. Det är lite grejer kvar här. Mindre än vad jag sett på film. Ja, men... Hello, welcome Danne. Thank you. Händer någonting? Nej, inte. Nej. Riktigt häftigt hus. Att det var så mycket grejer kvar, det trodde jag inte. Men det är folk kommit och gått där ända sedan, vad stod det, 1970-talet. Säkert tidigare också. Det står det gästbok där. Nu står det våra namn där också. Har du skrivit? Ja. Ja. Ja, nu har vi kollat på Erik lite grann här. Han har haft lite spökjakt inne. Nu håller Hasse på. Där borta. Och där är den där bron som man hör att det är någon som går över på nätterna. Man hör tre steg vid midnatt. Är det några som har sagt. Men det är lite synd. Vi ska ju inte vara här till midnatt. Så det får vi aldrig veta. Men jag vet inte. Hasse kanske får ta på någonting där. Jag vet aldrig. Ja, vad trött jag ser ut. Jag har kört bil i 70 mil. För att titta på trähus. Nej. En fin liten färbod. Mm. Vi ska gå in och kika lite mer där sen när Erik har gjort klart sitt där. De får ju hålla på med sina spökjakter så... Jag har ju mina ödehus. Eller ja, det är inte öde. Folk är ju här. Jo, det är öde kan man säga. Det är en gammal färbod. Från 1700-talet. De bodde ju här. De som hade sina djur här, djurskötare helt enkelt. Det ska stå ett till, eller nej, inte stå ett till, men... Det ska stå en skylt till här. Vi ska se vart det är någonstans. Där, oj, oj. Det har varit två färbodar här en gång i tiden. Så det är lite häftigt. Här. L.A. Löfrots fäbodstuga. Och på den där ladugården stod det L.A. Löfrots ladugård. Det här är en husgrund. Det har ju varit en fäbodstuga här också. Och där ladugården har tillhört det här. Och det måste ju ha funnits en ladugård till den där färboden. Så den har säkert legat här någonstans. Vad är det där? En vattenbrunn. Ja, där. En järnspikar. En brunn. Ja? Nej, vi kan lyfta på locket.
Ja. Lyfta här. Ja, du menar det? Ja. Vi måste kolla hur det ser ut. Vad är det? Det är en brunn, va? Jag vet inte. Filma du. Håll i det. Det filmas. Det filmas för fullt. Nu ser ni. Filma här. Nu är det uppe. Ja, det är en stensatt brunn. Kolla. Det ser ganska djup ut. Den är nog rätt djup, ja. Oj, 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 häftigt. Vi kommer upp och drunkna här. Ja. Ja. Oj. Varsågod. Thank you. Nej, har inte färboden stått där? Ja. Jag tittar på det där, om du går över bron där. Ja. Då är tränaren som en allé rakt bort igenom där. Undrar om vi kom från fel håll. Ja, det har vi gjort. Varför när de går härifrån, som jag sett på filmen. Ja. Då går de här vägen ner. Ja. Så de har säkert gått den här vägen ner. Om man går bort där och så ner efter bort, tror de. Ja. Där har vi den här berömda bron som folk säger att de hör steg vid midnatt. Tre stycken steg. Men ja, man vet ju aldrig. Står vi den här bron här nu. Alltså jag fick en fruktansvärd huvudvärk när jag klev över. Gjorde de här tre stegen. Jag vet inte om det är. Ja. Det finns ju ett svar på vad som kan låta. Jag söker gärna svar på allting som händer runt omkring. Vid spökjakt och grejer. Mycket går att förklara. Mycket, nej. Men just den här bron, vi vänder på kameran, som ni ser, en helt vanlig träbro. Det ligger massa stenar där, det är porlande vatten. Det är mycket vatten som slår på stenar. Ser jag här också. Kan ju vara så att det blir ett ljud där som låter som fotsteg. Så blum, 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 blum. Så det kan vara en orsak. Men sen kan det såklart vara någon. Det ska finnas vittrar här också, säger de. Men jag har inte sett någon. Jag lär inte göra det heller idag. Jag tänkte de skulle få göra klart sitt hus och där ska vi kunna kika lite igen till där. Här kan det bli väldigt fina bilder på vattnet. Vi ska se om det är öppet. Ja, det är bara en hasp. Det är inga problem. Hallå? Oj. Ja, det var inte. Ja, det luktar. Kära luktar. Jag har inte så jättemycket för värde, men du ser där. Där har du så här boxar. Eller ja, boxar. Det heter spiltor. Där har de såna plats för djuren. Det är inga kedjor där. En, två, tre, fyra platser. Här inne. De mjölkar de korna eller ja, vad de nu gjorde. Här är den här käran som luktar så där illa. Eller luktar illa, det luktar faktiskt gott. Jag tror att de har käran någonting, jag vet inte vad. För här
Har de lagt upp någonting? Nej, en just en lucka också, kolla. Kan man kasta ut bajs där? Häftigt. Ja. Stänger väl här dörren då? Jaha, nu går vi in i Jan Persa fäbodstuga. Vad vi hittar på här inne. Här är någon sorts... Här ligger en högaffel och lite... Här har lite verktyg och grejer. Såg, hammare, spett. Lagar de mat eller någonting. Var en högaffel där. Där, hallå? Är det någon där uppe? Nej. Ingenting. Det är i alla fall en matta här. Så, det står lite Eriks grejer här, men kolla. En orgel som faktiskt fungerar. Det här ser ut som Musse Pigg. Nej, det är ljushållare. De är fina. Det här är säkert ett Siri Borf. Siri Bor. Siri Bo. Ja. I alla fall en laggård här. Med lite kor och här sitter någon och höns och mjölkerska. Här. En, två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta taggare. Sveriges natur. Den här tittade jag på förut. Jättefin målad bild härifrån. Det är den där bron som vi gick över. Där står de och gör någonting. Ja. Kolla här, vad vi skrivit. Mr. Urbäcks. Olof undersöker och hemsökt Sörmland. Här då. Bind med bandet. Kärleksbandet. Sveriges barn till fosterlandet. Ja. Vi ser någonting här nu. Lite grugg. Geocache. Åh, det där var äckligt. Vad fan är det där? Mysigt. Här ligger nyckeln. Måste vara till det här skåpet. Här är faktiskt fotografi. På det här huset. Ni ser ju vad träd har varit här. Runt omkring. Det har varit en liten glänta här. Men nu är allting borta. Det är kalhylla alltihopa. Och det är lite tråkigt. Här har de skarva fönster. Man har väl lagt i bitar här som har gått sönder. Här satt de och lagade mat. En liten fin öppen spis. Ja, inte bara för att laga mat utan värma sig. För de var väl här på vintern också, misstänker jag. Riktigt häftigt. Och sen... Tavla där. Lite grejer. Jag vet inte vad det här är. Det här är någonting de gjorde någonting med. Paraply och mössa är viktigt. Stäng dörren. Vårda elden. Nej, nu vet jag inte vad de har haft. Säkert typ skafferi. Kall skafferi. Det är inte så jättestort men... Ja,
Den här dörren gick inte att stänga. Jo, det gjorde den. Man måste alltså göra så där. Upp. Så. Ja, då har ni fått sett lite grann här då. Morfärbodarna. Det var inte meningen att vi skulle hit egentligen. Men när väl så hade vägarna förbi så kan man ju inte låta bli. Ja, 1700-tal. Och framåt. Och namn vi har fått fram. Som har varit här på somrarna. Gunhild Larsson. Född 1910. Hon har varit här. Och mjölka kor och grejer. Men ja, fullt på bordet här. Man känner för det. Nu ska vi åka upp till Piteå. Ta in på vandrarhem. Sova. Sen ska vi åka 30 mil till. Då lämnar vi morfarbodarna för den här gången. Som vanligt så stänger vi alltid dörren. Och tackar huset för besöket. Så hörs vi. Hej då!